Nu ska det avgöras. Jackson. Jackson går mot korgen här. Och Kaforinen också. Det är 90-90. 90-90 ska det vara och bonuskast. Ah, det är inte sant. Vilken dramatik. Jackson får chans att avgöra. Gör det! Jackson, Jurostep blir faulad. Jämtespelar man. Ja, vad ska man säga? Stavane Sekovic faktiskt har inte kommit till Jackson däremot. Det är mycket bra saker och det där är väl matchen riktigt mot. Bra. Lite jobbigt där att hinna med försvar när CJ Jackson går runt. Nu har han på kort tid gjort sina första poäng i matchen. Ja, formation alltså inne för hemmalaget och så är det riktigt fint spel. Man på sig Friberg diagonalar ut till Jackson. Nu måste någonting hända och det blir Jackson och det blir poäng gång igen. Vi börjar med tre poängförsök som sitter. CJ Jackson. Köping svarar. Jackson, ja då. Hur elegant. Det gäller ju att ha en bredd på den fronten. Det har ju Köping visat en eller vad blir det? Han skjuter för tre poäng och det gör han på Jackson. Ja då, den sitter. Sju returer. Boms. Jackson, Kalve och det blir Jackson själv. Och Koms får ont. Jackson Jr. istället för en trea. Tar sig under korg, hittar upp passningen till Jackson Jr. Ja, och det är tre poäng där också. Han sätter den där tre poängaren. Raka förluster, strik på hemmaplan. Jackson Jr. 7 sekunder kvar på klockan. Väntar och väntar. Vem ska han passa? Ska han skjuta för tre poäng? Han gör det och han sätter den! Det är helt otroligt! Och Djurgården kommer. Jackson för tre. Jackson för en trepoängare. Och timeout.